Sunshine, come down. What do you do? Yeah, come. Sunshine, come. Kom da. Kom da. Kom. Kom Tashan. Men kom. Ska du komma? Tashan. Tashan, kom. Kom da. Kom kissen. Kom katt. Bare deg. Kom, bare deg litt. Vent da, ok. Kom nu. Kom. Men kom nu då, kom. Kom Tessan. Kom. Kom då. Kom då. Ja men kom. Du vill inte gråta i skogen, kom. Kom, det är för många myggor, kom. Nu går jag.
Hoppas han är här.